Thank you.
Oh,
on, Jay, that. Who runs to the gun? A great offset, that. A good run. Come on. Thank you.
filmer det, vi skal nett. Ronny! Filmer du? Ja, Ronny! Gå, Petter, gå! Gå! Come on.
2, nu kommer han ner. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja. Jag håller på att göra. Det kommer. Det är Nattersson som är med. Central.
Det är också en gul kort.
Det är roligt att se dig komma upp!
Good job, Henry. Thank you.